en sån här liten oh! Renen börjar se lite sliten ut här. Nosen. Jag är faktiskt jättechockad. Det sist. De här brynen är något av det fulaste jag skådat. Snälla, släpp in mig. Är det en svinfin färg? Nej. Är det en jättefull färg? Nej. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en regnig dag i mitt hem. Det ösregnar utanför så ni får leva med det lilla smattrandet i bakgrunden. Hoppas att det är lugnt, jag kan liksom inte undvika att filma för alltid. Idag ska vi göra ett full face med smink som jag köpte på GKs Ullared. Och som ni kanske vet så var jag på GKs Ullared innan jul, jag gjorde en haul då. Det var mest fokus på typ julklappar och så, men jag köpte givetvis lite skönhet. Och vi ska gå igenom dem idag och testa dem idag. Allting är nytt tror jag, förutom foundationen som jag testat tidigare. Och bronsen. Men jag har, de finns på Ullared alltså. Allt annat är splittans, splojsans nytt. Så jag tänker att vi kör igång och hoppar in i den här videon direkt. För er som inte vet det så är ju GKs Ullared ett supervaruhus kan man säga. Som har allting från kläder till heminredning, till elektronik, till smink, till mat, till allt liksom. Och det är väldigt kul, jag älskar GKs. Så, nu hoppas vi att den här videon blir bra. Och det finns massa såna här videor tidigare på kanalen. Nu börjar det bli svårt att hitta nya saker på GKs som inte jag har testat på skönhetsavdelningen. Men det finns såklart lite då och då. Så det blir väldigt spännande, jag har en jättefin ny palett från Technic. Jag har ett soap kit, jag har lite mascara, jag har lite mer Technic. De här är jag taggad på, det är stretch concealer från Technic. Låter skitfint. Och sen har jag, ja, jag har massa mer, låt oss hoppa in i det. Det första jag köpte på skönhetsavdelningen var såna här klämmor. Alltså jag vet inte hur ni känner, och jag vet inte om det betyder att jag blir gammal, men jag är en sån jävla klämtjej nu för tiden. I love it. Idag använder jag klämman mest för att sätta bak mitt hår lite grann under tiden som jag sminkar mig. Annars kommer det vara i vägen, och det vill vi inte. Så det sa, jag älskar de här, för de här är så jävla stora. Mamma hade köpt en, för min mamma var på GKs typ en vecka eller något innan mig. Och hon hade köpt en sån här och jag lånade den när jag var hos henne och bara oh my god, jag behöver köpa. Så jag köpte en ljusblå och en rosa. De kostade typ 10 spänn. Nu hoppar vi in då, jag ska göra brynen först. Och till brynen så har jag den här, det här är Technics Soap Brow Kit. Och det är ett eyebrow kit då. Som har grejer så att säga. Nej men jag har ju så många såna här videos än tidigare. Ni får absolut inte glömma bort att kika på dem. Jag lägger dem i bild i slutet av videon om ni är sugna på att se fler. Och jag lägger också haulen där. Han var jävligt lätt att öppna hörni. Score. Jag tycker det är så roligt att testa så här billigt sminka så. Oh. Det är som en liten. Det är som en liten. Sen här. Vi ska se. Jag använder väldigt väldigt sällan sopprodukter numera. Jag kommer ta. Jag har två mistar. Jag tar bara en av dem. Som jag tror inte har någon list. För att få lite vatten i den här. Vi pratar mer om. Misten sen. Men mest bara för att få den här blöt. Och så är den världens minsta lilla spoolie här i. Den här blir skitliten. Jag kan inte ens, jag tar en vanlig, helvete. Liten. Och så då jobbar man upp den här brow soapen till en paste. Fan jag vet inte, alltså jag är inte team soap, alltså jag är team vax. Jag tycker mina eksem som jag har i ögonbrynet, och det ska jag också säga, här kan ni se det lite, jag gnällt om det lite tidigare videor, att jag har eksem på mitt vänstra ögonlock som är stressrelaterat. Och det har inte hunnit läka under tiden som jag har haft semester här nu. Så ni får bara leva med det. Nu tar jag den här sopen. Jag börjar med att lägga i det i brynet. Det är inte enkelt tycker jag med soap brows. Jag fattar att det är en grej, eller du vet så att det är svin många som tycker om det. Den här luktar också så jävla äckligt, snälla. Jag tror inte att den är parfymerad utan den bara luktar så jävla illa. Nej men du vet, jag fattar inte grejen med soap brows. Jag har aldrig riktigt fått till det så bra som jag vill, trots att jag tycker att jag har ganska medgörliga bryn. Jag bröt ju av alla mina hårstrån i mitt bryn för ett tag sedan. Ser jag så riktigt rolig ut i brynen. Nu har de äntligen växt till sig lite. Så det jag gör är att lägga i först. Den här luktar så jävla äckligt. Den här kostade inte alls mycket. Jag har tyvärr inte kvittot här. Jag tar bara en pincett nu och trycker upp dem. Jag har tyvärr inte kvittot här så jag kan inte säga vad allting kostade. Men jag pratade lite om det i min GKs haul. Annars så skriv här nere för om det är någonting som ni undrar specifikt med priset. För då kan jag se, jag har ju det där kvittot här någonstans såklart.
Det är nog inte så jättelångt bort, men jag tänkte på att ta fram det till videon. Ska vi se här. Ja, det vet jag fan. Det ser riktigt crusty ut. Nu tar jag en annan sidan som, den har ingen ögonbrynsprodukt, nej. Den är bara tom, alltså själva penseln, och tar bort på huden. Jag vill inte ha massa tvål i min bas sen. Nej, fy fan. Ser fruktansvärt ut. Men vi ska se hur det blir när de har torkat ner lite sen. Det är väl det som är grejen med, varför har jag så mycket glitter i ansiktet? Jag måste ha rört runt här på bordet när det låg glitter. De ser ju inte katastrof ut brynen, men de är inte sitt finaste, ja. We'll see. Den stora grejen varför jag säger direkt att jag inte gillar den här är att den luktar så jävla illa. Did not like that. Jag tog på lite ögonskuggsbas. Det fanns ingen ny. Jag letade ändå verkligen efter en ny ögonskuggsbas på GKs. Och det fanns typ ingen alls. Inte ens någon som jag hade testat innan. Och ja, man kan definitivt använda en concealer till ögonskuggsbas. Men jag känner att jag vill testa den här ögonskuggan ordentligt. Och ge den en fair trial. Så jag kör min vanliga ögonskuggsbas. Som jag alltid använder. Så jag jobbar ut den på mitt lock helt enkelt. Sen ska vi då alltså hoppa in i den här paletten från Technic. Det är deras Pressed Pigment Spirit Guide Palette. Och den här såg så fin ut. Jag bara direkt när jag såg den här, det var typ den. Jag bara, gud, jag måste köpa den och göra en video. Den ser skitsöt ut. Jag har gillat Technics paletter ganska mycket genom åren. Jag vet inte, ni som har varit med ett tag vet ju att de brukade ha, jag tror att de fortfarande finns, 9 pans paletter som är typ Huda Beauty inspirerade. Och de är legit några av de bästa ögonskuggorna jag någonsin har testat. Och de kostar typ 40 spänn, jag tror att den här också kostade något sånt. Gud, den här är så himla fin. Det här var också inspirationen varför jag tog på mig grönt, ni förstår ju. I really like that. Har ni också sett de här urgulliga örhängena eller? De är från Glitter. Och alltså det är små Beatles med grönt på, alltså de är, det är mina nya favoritörhängen. Be prepared to be sick of them, så att säga. Jag länkar dem här nere för om ni är sugna, men alltså, de är så fina. Ah, ja, sorry, distraherad match. Jag tänker att jag gör ett halo eye idag. Jag tar en liten, vad heter det? En sån här liten blending brush, en liten gud, du vet, nu har jag varit på semester i 2 veckor. När jag börjar spela in den här, jag har precis börjat jobba igen. Även om ni får den här videon kanske lite senare. Och då är man ju då helt loss, men det är som en liten blending brush. Jag kommer börja med den här gröna, tror jag, som är i mitten, grönblåa här. Ooh. Okej. Okay. Exciting. Jag lägger den som sagt då främst i yttre och innerkant. Absolut ljuvlig grön. Alltså wow, den är skitfin, super pigmenterad och superlätt att applicera. Alltså vilken grön. Åh! Halleluja, jag kan säga att brynen har ju helt lagt sig ner också. Den brynprodukten kan vi ju skita i, så att säga. Jag testar att trycka upp dem en gång till. Det här är grejen med sopa, så jag får det fan aldrig funka. Fuck that. Men alltså, den här gröna, I love it. Jag tar en fluffig pensel, det här är Sigma E38, en gammal goding. Och sen så kommer jag hoppa in i den här lite olivgrönare, som också är matt då. Och sen så kommer jag att blända. Oh. My lord. Okej, okay, kolla vad fin. Mm. Alla passade de här olivgröna tonerna förresten. Jag kan säga det, vare sig ni har de blekaste eller djupaste eller kallaste, varmaste undertoner, allt det. Alla är snygga i grön. Och alla är snygga i den här typen av olivgrön. Det är en så jäkla fin flytfärg, så det finns inte. Men alltså kolla bara. Flytfärg är alltså när de går mellan varmt och grönt. Liksom man kan gå. Gud. Nej men alltså. Lägg ägg. Lägg ägg. Okej, jag älskar redan den här paletten. Hoppas de skimriga är lika fina. Nej men alltså, de här matta skuggorna är så fina. Alltså de bländar som en dröm. Jag har inga problem med dem överhuvudtaget. Som sagt, det är lite fläckigt på några ställen. Och det är faktiskt inte ögonskuggornas fel. Jag vill verkligen säga det. För att jag har eksem, de är igång. Och det är inte rättvist att säga någonting. Jag kan säga det rakt upp och ner. Sjukt fina, vänta ni bara tills skimren är på. Nu är bara den stora frågan vilket skimmer jag ska ha. Jag är typ mest hänt på det här skimret. Men frågan är om jag ska ha det också. Oh,
Nej, jag ska ha det här. Okej, jag gör bara med fingret nu för att jag ändå hade. Ja, jävlar. Jag undrar hur långt in på januari jag kan ha mina julnaglar innan ni ballar ur. Renen börjar se lite sliten ut här. Nosen har ramlat av. Ja, nu. Åh, jävlar vad fin. My goodness. Jag tar då, eftersom mina naglar är ganska långa nu, för att det är länge sedan jag gjorde om dem, så bländar jag med en borste istället för med fingret. Nej men alltså, lägg av. Lägg ägg. Ser ni vad fin den här är, eller? Teknik GKs, you did this. Holy shit. Vad fin. Deceased. Teknik vann den här rundan. Fy fasen. Vad fin ögonskugga. Alltså wow, jag ska lägga de här ögonskuggorna även under ögat givetvis, men vi rullar på vidare. Jag har det från Claudia, som är ett otroligt billigt sminkmärke. Deras Extreme Volume 3D mascara. Och den är svart givetvis. Och jag tror att den här även fanns i ett vad heter det, i en vattenfast variant. Jag tog inte den. Jag gillade borsten på den här. Så vi ska se hur den känns. Den är ju väldigt volymgivande faktiskt. Alltså jag vet att jag har så himla egna, eller små egna fransar. Jag har fått många, många fler fransar efter att jag började med ett nytt bryn, eller fransserum menar jag, inte brynserum. Och så, aj, jag petade mig i ögat. Men, prata inte och använd ett vasst föremål vid ögonen. Men, jag har, de har inte blivit så mycket längre än. Men de har blivit fler. Oj! Okej, den här är jättefin. Om den här inte smetar alltså, då har vi en vinnare. Alltså jag tror att jag betalade typ 30 spänn för den här. Claudia är ett svenskt märke va? Eller? Jag tror det. Men Claudia säljs ju typ bara på GKs tror jag. Så det kanske är deras egna märke. Jag vet faktiskt inte. Det här är alltså ett lager. Jag har inte ens böjt fransarna. Jag är faktiskt riktigt chockad. Jag är faktiskt jättechockad. Oh my god, jag låter det bara torka lite så kör vi ett lager till. Okej, vi kör ett litet lager till då och ser om de blir klumpiga eller större och så. Alltså, what? Okej, jag vill inte vara den som är den. Jag är ganska fördomsfri när det kommer till smink. Dyrt smink kan vara skitdåligt och skitbra och billigt smink, eller prisvärt smink, kan vara skitdåligt och skitbra, men... Skojar eller ser ni mina fransar? Alltså jag fattar att det inte är liksom något helt vansinnigt, men det är något helt vansinnigt för mig. Oh my god. Om den här inte smetar alltså. I'll be back. Låt oss säga så. I'll be back. Nu låter det där torka lite. Jag känner typ inte ens att jag vill ha några fransar. Jag får se ifall jag vill ha några fransar i slutet. Typ när allt är färdigt. Oftast när jag har någonting lite mörkare så här, då vill jag typ ha fransar för att framhäva ögonskuggan mot min ögonfärg, som för övrigt är sjukt lik den ögonskuggsfärgen alltså. Jag har liksom mörkgrönt i ytterkanten ju, och så lite ljusare grönt inre. Så är det med det. Okej, primern som vi ska testa är Technics Enchanting Elixir. Och alltså någonstans i mitt huvud så känns det som att jag har testat den här. Men jag har sökt på både min TikTok, jag har tittat igenom massa gamla videor, jag har sökt igenom allting och jag hittar ingenting om den. Så jag vet inte om jag har köpt den förut och tänkt att jag ska testa den någon gång och sen inte det blivit av, eller jag har bara hållit i den någon gång, eller du vet så. I do not know, but we are trying it today. Det här ska alltså vara ett lystergivande. Whoop! Och i näsan. Lystergivande. Luktar banan. Lystergivande och återfuktande. Primer serum helt enkelt. Och den är sjukt. Alltså den luktar skumbanan. Luktar så jävla gott. Okej. Okay. Lystergivande, återfuktande. Ja jävlar. Oj, här inne ni. Nu är det någon jävla paja som skjuter fyrverkerier. Vem fan ska berätta för dem att nyår redan har varit då? Idioter. Nej men alltså. Den här luktar så jävla gott.
Åh jävlar vad gott den luktar. Okej. Okay. Jag vet inte vad jag ska säga. Enchanting Elixir. Den har i alla fall rosehip oil. Den är inte speciellt oljig dock. Argan oil, chamomile och hyaluronic acid. Perfect for your radiant glow. Och superfin lyster verkligen. Alltså wow. Så jävla fin hörni. Lovely, lovely. De här brynen är något av det fulaste jag skådat. Jag försöker då, men gud snälla, varför skjuter i raketer nu? Lägg av. Vi har djur här. Okej, min hund bryr sig inte, men för alla andra djur som bryr sig. Superfin liten, men gud vad mycket glitter är överallt. Det här måste vara från nyår när jag hade glitter över hela bordet här typ. Julen, liten primer, duttelidutt. Vi ska använda en gammal goding idag. Ni vet att jag älskar Wet n Wild. Det är ett märke som jag typ borde använda mycket, mycket mer än vad jag gör. Wet n Wild är ett av det absolut bästa på marknaden och definitivt i prisklassen. Och jag hade ju då, jag ska bara röra lite. Det här är deras Dewy Foundation. Och den här är så bra. Det finns fler videor på den här kanalen, typ när det släpptes och du vet så. Men alltså den här är så bra. Och Wet n Wild generellt är så bra. Och på GKs så är det så billigt. Det finns ju på typ Lyko etc. sånt också. Men den här Dewy Foundationen sitter hela dagen. Jag valde en färg som jag haft tidigare som heter Nude Ivory. Jag hoppas att den är bra. Lite ljus kanske. Ja, kanske lite ljus, men we'll make it work. Jag använder för övrigt en Real Technique sponge. Det finns massa svampar på GKs. Det finns också original beauty blender och allt möjligt. Men ja, den här är i alla fall sjukt fin, den här foundationen. Och den sitter hela dagen. Jag skulle säga det att om ni är på en budget och ändå typ såhär ska, jag vet inte, eller ni är glittret överallt. Ni vet, ni ska gifta er, gå på bal, bröllop, såna där grejer i sommar. Eller i år menar jag, förlåt. Så är Wet n Wilds foundation, de har två stycken flytande foundations. Sen har de också en tinted moisturizer och ett, och kliar i min näsa. Är det glittret tror ni? Och ett stick också, men de här två flytande har så sjukt bra hållbarhet. Alltså ni ser ju bara, gud vilken fin lyster. Den är lite lite ljus, men jag tror att det är lunch när jag har, när vi har gjort allt makeup klart. Åh. Ja, men de sitter så sjukt bra bara. Det tycker jag är bästa säljmomentet när det kommer till Wet n Wilds flytande foundation. Som sagt, det finns en matt också. Fulltäckande eller högtäckande, ni ser ju, den täcker typ allting. Den här har en jättefin lyster som sitter fint hela dagen. Och det är väldigt ovanligt tycker jag att lystergivande foundations sitter riktigt riktigt bra. Men det här är en gammal goding. Den här ska jag ska definitivt använda mer Wet n Wild 2023. Jag köpte ju då en concealer på GKs. Det här är stretch concealer. Och jag tog Buff och Fair. Och jag gissar kanske att Buff är alldeles för mörk. Men jag har ju ändå köpt båda. Jag kunde inte bestämma mig för båda. Det är så svårt på de här förpackningarna. Och du vet, tester sig kanske inte riktigt GKs bästa sida. Och det är inte så konstigt, det är så mycket folk som kommer och springer, så att det är väl inte det lättaste kanske. Nu ska jag se här. Det här ska ju då alltså vara stretch concealer. Det var någon som sa att de här var väldigt, väldigt lika Glossier's concealer. Det står ju concealer corrector, vi ska se här. Ah, Fair är onekligen mer av en korrektor. Alltså för mörka ringar, gud den här ser jävligt lovande ut. Och stretch concealern i Buff ser mer ut som min concealerfärg. Vi börjar med den där, jag behöver en pensel till det här tror jag. Åh, den här ifrån Flair är väldigt bra. Det här är från deras senaste limiterade. Okej, vet ni vad den här påminner mig om i konsistensen? Precis som NARS. Okej, den här färgen är perfekt. Precis som NARS pot concealer. Är det sant? Den har mycket högre täckning. Åh jävlar! Mycket högre täckning än Glossier's stretch concealer. Men den påminner mig otroligt mycket om. Gud, jag är i chock nu. Jag blir svindlig. Otroligt lik NARS concealer. Alltså vi snackar. Varför har jag inte en här som jag kan jämföra? Nu måste jag beställa en ny sån. Och jämföra med den här. Den är ju sjukt populär och väldigt bra.
Nej men alltså teckningen på den här är ju sinnessjuk. Jag kan också tänka mig att den här skulle vara helt vansinnigt bra som för att skära ut cut creases och så. Nu önskar jag nästan att jag hade gjort det. Jag hade ju kunnat göra det med vit halo. Ursäkta. Okej, jag kan säga så här. Jag har säkert gjort 7 smink från Gekos och så. Och lika många till ifrån Dollarstore Normal och så. I samma prisklass då. Det här kan vara den bästa hittills. Jag gillar allting utan brynen. Oh my goodness, okej. 10 utav 10 första intryck. Alltså nu menar jag 10, okej, det här är inget första intryck, men 10 utav 10. 10 utav 10. Vi får se hur det sitter senare alltså. Det här är Rice Powder Setting Powder ifrån Technic. Den här var ni asmånga som skrev under min Gekos haul. Att ni bara, den suger. Så, jag har inga jätteförhoppningar på den här. Jag behöver en puderpuff, jag gissar att det inte kommer här. Nej. Åh, det här med naglar och öppna saker hörni. Jag kan ju lika bra... Jag hugger lite hål här istället. Jag kan ju lika bra ge upp här och nu. Jag slår ut lite. Dunk, dunk, dunk. I need a powder puff. Åh, den här var inte riktigt ren. Det är dags att tvätta alla verktyg hörni. Men när jag vänder på den så är den bara lite smutsig. Okej, i puffen. Och sen gillar jag att jobba in i puffen. Så man kan flicka till den och få upp lite. Okej, den är hella orange. Okej, nej. Den här kan ni strunta i. Vi behöver inte säga mer än så. Ser ni vad orange är eller? Okej. Never mind. Never you mind. Nu blir jag helt svettig av stressen. Alltså aldrig utan en puderpuff. Hur ni använder puderprodukter utan att använda en puderpuff. That's beyond me. Så, skål, vattenflaska. Det här är min emotional support water bottle for the month. Fan, basen ser great ut hörni. Damn. Bronsen vi ska använda är inte heller en ny. Men alltså wow, ljuvlig. Det här är från Wet n Wild. De här är ganska, du får vara lite försiktiga. För att de är ganska fragile. Alltså de går sönder lätt om ni reser och så. Så det kanske är en stanna hemma bronzer. Men det här är alltså Color Icon bronzer i Ticket to Brazil ifrån Wet n Wild. Den här är så fucking fin. Den är väldigt varm. Det finns ju givetvis fler färger på den här än Ticket to Brazil. Men på min pale ass så är den här ljuvlig och den är så jävla fin. Alltså kolla bara lysten och bara I love you boo. Den här är verkligen så vansinnigt fin. Jag kan inte beskriva med ord. Alltså den här är ju liksom en OG. Ni som har hängt med på mina kanaler i, vi snackar typ 6 år, då vet ni att jag brukade bara med den här. Alltså bara. Den är så fin. Den har en lyster i sig, inget glitter, men en sjuk lyster. Eller, inget glitter är väl att ta i, det är väl det som är skimret. Men den har en lyster i sig som är så jävla skön och så jävla nice. De har också matta bronzers, men den här är så fin. Nej men alltså, den är så fin. Man behöver typ, ser ni, man behöver typ ingen highlighter av den. Kom ihåg att jag sitter dock framför verkliga starka lampor. Så den kanske inte ser riktigt så ut på er, men I'm looking snatched. Vi har en matt blush också. En blush palette ifrån Technic. Mycket Technic idag. Det var de som hade släppt nytt. Det här är en Technic Mega Blush i den här färgen. Fuchsia. Jag tar samma pensel tror jag. Som jag precis gjorde. Jag tror jag blandar den ljusaste och den här lite mer peachiga. Åh jävlar vad pigmenterad. Oj. Den var fin. Åh, damn. Den var ju också jättefin. Alltid svampen hörni efteråt. Väldigt lös så att ni inte lyfter någonting. Men alltid svamp. That's life. Kolla mina kinder. Alltså när jag går ut härifrån idag och bara. Nu ska jag gå ut. Fast jag kommer antagligen inte lämna lägenheten idag för att det ösregnar. Men. Då. Då ska jag bara, Gekos. Highlighten då, jo den är från Eveline Cosmetics. Och jag vet att Eveline Cosmetics har blivit lite av en snackis sedan de kom till Sverige. Det är ett polskt märke tror jag från början.
Jag tror att det är polskt. Och det jag har testat ifrån märket är så bra. Alltså så så bra. Jag har varit så nöjd. Ja jävlar. Oj. Men jag har inte testat så mycket. Så jag ser fram emot då lite bits and pieces here. Men det här är alltså deras Strobing Sensation Highlighter Palette. 2-in-1. Eller 4-in-1. Ja, onekligen. Jo, men jag tror att det här är polska. Polen är de gjorda i. That is nice. Då tar jag en ganska... Tror jag tar den här idag. Jag tar den här och blandar med den här, tror jag. Oj. Kolla. Ja jävlar. Ja, vad ska jag säga? Regnet faller utanför och jag, Maggisen har tappat alla orden. Ja då man vet hörni. Du vet, det är så ni vet att ni verkligen har med. När jag inte kan sluta. Eller när jag blir tyst. Kolla bara. Alla de tår jag börjar få. Alltså. Vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Hörrni. My goodness. Setting spray. De hade släppt 2 stycken. Jag kunde inte välja vilken så jag tog båda. Det här är Technics Glow Setter och Set och Finish. Är den här glittrig eller? Nej. Glowy och long lasting. Jag tror jag är glowen. Inte fan vet jag. Oj, vilken fin mist. Åh, oh, jävlar. Okej. Okay. Misten, helt sjukt fin. Fattar ni att det fanns en tid där mistar var värsta grejen. Att alla var dåliga. Nu är alla bra. Luktar skitmycket. Och luktar, alltså inte bara, åh den här är parfymerad, utan holy shit, är det här en body mist? Det var så att jag var tvungen att läsa en gång till. Sprayade jag precis body mist över hela mitt ansikte, det gjorde jag inte. Kan inte säga ett dritt om de här, men kul. 100 mil, de här kostade typ 30 spänn. Min, my base. Jag har givetvis ett läppstift. Och jag har en läppolja. Och läppstiftet heter Satin Lipstick ifrån Technic. Varför är allt så fucking plomberat? Det är inte gjort för någon med naglar, hörni. Kan inte göra någonting. Åh, ja. Åh, herregud. Och nu kliar det på näsan. Det är kaotiskt. Okej, den här var mycket, mycket mörkare än vad jag trodde att den skulle vara. Låt oss se. Okej, den är så krämig. Otroligt pigmenterad. Den är verkligen en satinfinish tycker jag. Den är inte direkt glansig men den är inte heller matt. Tycker jag att det är en jättefin färg? Nej, vet ni vad, det tycker jag inte. Den heter för övrigt True Velvet. Är det en svinfin färg? Nej. Är det en jätteful färg? Nej. Är ett bekvämt läppstift? Ja jävlar vad bekvämt. Vi ska smocka på lite utav den här. Den här har ni frågat om förut. Det här är moisturizing lip oilen ifrån Glam. Och Glam är ett sånt här dunderbilligt märke. Alltså vi snackar, jag har aldrig varit med om maken hur de gör någon som helst vinst överhuvudtaget. Det undrar jag. Men här i alla fall i Kalmar så säljs det bland annat på Ekohallen, Citygross. Ja men du vet lite så. Och svinbilligt, alltså vi snackar typ 20 spänn styck typ, eller så här 5 för 100 eller något där. Och jag är ganska säker på att jag har testat den här innan, men samma sak som med primern tidigare. Så har jag sökt och jag har sökt och jag har sökt. Och jag minns inte och jag är duktig på att komma ihåg saker. Och jag kan inte minnas att jag har testat den. Så låt oss se vad jag tycker. Alla säger att den här är skitbra. Och med alla så menar jag de 10 följarna som har bett mig att testa den. Okej.
I don't like it. För det första så undrar jag varför den heter lip oil. Den är väldigt inte oljig. Den är väldigt, väldigt glossig. Det är ett genomskinligt läppglans. Väldigt kladdigt. Hur den här ska vara moisturizing har jag mycket svårt att förstå. För att det finns ingenting i den som skulle kunna vara moisturizing. Nu ser läppen riktigt nice ut. Nej, det gör den faktiskt inte. Jag vet inte. Den känns faktiskt inte alls skönt. Läppstiftet var mycket snyggare och skönare på egen hand. Men då får vi sitta där lite så får vi se. Spontant, it's a nope for me. I'm sorry. Jag bara klappar mina ögon lite snabbt och sen så går vi igenom allting. Okej, jag var tvungen att ta bort lipoilen, alltså den var fruktansvärd på läpparna. Läppstiftet, superfint på egen hand. Jag ska säga att vi har en jävligt klar vinnare. Och vad är det? Jo, den här jävla mascaran som nu inte vet vad jag ställt. Alltså, jag vet inte när jag kände att jag inte ville ha lösögonfransar sist. Den är så himla fin. Alltså, wow! Om den sitter fint hela dagen, då har vi en vinnare. Så här ser den alltså ut då, om det blir sugna. Den heter alltså Extreme Volume 3D ifrån Claudia. Alltså magnifik. Och allt annat går ju typ hem. Jag gillar inte brungrejen super mycket, men samtidigt mina bryn är inte katastrof liksom. Men nej, den här var, det var en riktigt bra omgång med testning alltså. I really really liked it a lot. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon. Jag vet att ni älskar när vi pratar GK Sullared. Det gör jag också. Nu blir det nog ganska länge innan vi åker dit igen, men det kommer ju så mycket annat roligt på kanalen i vår. Så glöm inte bort att prenumerera. Så blir jag jätteglad, glöm inte bort att trycka tummen upp, lämna gärna en kommentar om ni tycker någonting. Och ni tycker alltid någonting, så lämna gärna en kommentar. Så hoppas jag att vi syns igen när jag lägger ut nästa video, vilket är när som helst. Ha det så bra, hejdå!